Hej! Vet ni vad? Ska jag berätta nu? Om man tittar tillbaka på mina videos här på YouTube, på min svenska kanal, så hittar man ganska mycket saker. Man hittar bitterhet över att breaken försvann. Man hittar sportvideos, man hittar när jag flyger runt med massa YouTubers all over the place. Och man hittar lite allvarsamma videos där jag pratar om tunga grejer. Men vet ni vad? Jag är en ganska rolig kille. Jag kommer ut av nöjesmassakerns generation som gillade att titta på klipp. Originella klipp som var roliga. Och nu vill jag på något sätt komma ut ordentligt med min humorsida här på YouTube. Så en del av det material som kommer finnas här på Martin Arvbo kommer att vara humoristiskt. Jag kallar det för Jäkelskapelsen och detta är knutet till en Facebook-sida där det också kommer att dyka upp lite bilder som jag tycker är roliga, som jag själv har gjort eller som jag själv har satt ihop. Det ska inte vara liksom bara rehash av annat material hit och dit, utan det ska vara originella saker som jag tycker är roliga där man leker med ord och andra företeelser. Så på den här kanalen, Martin Arvbo, kommer det komma en playlist, en spellista som heter Jäkelskapelsen. Och för att på något sätt inviga detta, för att det ska bli liksom stort och pråligt och allting, så tänkte vi, varför inte ge ett litet smakprov genom att visa den första scenen som spelades in för detta projekt. Och det är en djuptolkning i vad en kärlekslåt egentligen kan innebära när man läser texten. I detta fallet är det Utan dina andetag av Kent. Roll it. Jag vet att du sover. Känner värmen från din hud. Bara lukten gör mig svag. Men jag vågar inte väcka dig nu. Så kan det gå. Tack så mycket till Liksnack och även Sunny Bear och fotograf Ida som har med och producerat det här klippet. Vill ni se mer av detta, gå in på Facebook-sidan Jäkelskapelsen. Facebook.com/Jäkelskapelsen. Så hittar ni massa grejer där. Och även på den här kanalen kommer det dyka upp en gång i veckan minst med lite klipp såsom Lord of the Rings och annat kul. Hoppas ni kommer gilla detta. Jag kommer gilla att göra det. Och det är kanske det viktigaste egentligen. These aren't the droids you're looking for.